Chegou F26, ela chegou F5 e escreve 8 promille e decimal form. Sorry, other 8 promille. E la stessa cosa scrive 8000 dollari per le promille. Le tarvi come tecken 3 gonger til venster, 8 venster, 2, 3, sarvi 0,008. B, berekna 8 promille of 45000, sarvi delen då. Vi ska räkna delen. Så delen är lika med hela. Multiplicerar med andelen. I decimal form så har vi hela är 45000. Multiplicerar med 0,008. Enligt den här triangeln då. Så har vi 45000. Multiplicerar med 0,008 så får vi 360. Jag vet inte vad är det kronor är det. 360 kronor. Vill ni använda andra metod så skriver jag här nu en annan metod. Skriver så. Så har vi hela är 1000 promille. Och det är 45. Inte lika med, det är. De är inte lika. Ja, de motsvarar bara 45 000 kronor. Så en promille motsvarar 45. Varför det? Vi dividerar den här med 1000 och den här med 1000. Så får vi 45 kronor. 8 promille betyder att vi ska multiplicera 45 kronor med 8. Så får vi hoppas att det är också 360 kronor.